Tjena på er, välkomna till Firemike öppna paket. Och jag har ett där, gulligt paket. Jag hoppar in lite att du inte får något epileptiskt anfall utav min bakgrund idag. Då ska vi se. En. Två. Och nada. Jag tassar i fingrarna på mig. Då ska vi se. Hur ser de här ut? Jo. Vilken ring. Svart och guldmärke och sånt rött på sidan här. Och korsaktigt. Den var nice. Och den andra. Jag tror det är en sån här. Japp. En sån här ring. Den är ju öppningsbar den här grejen. På något sätt. Om man har naglar kan man göra det. Om man inga naglar som jag så skiter det sig totalt. Men det brukar fungera om man har något att pilla med. Då får man upp den så. Så kan man lägga grejer i den här något. Så, stänger vi igen. Nej, men den var nice. Denna gillar jag, den här öppningsbar, men den svarta den är skitsnygg. Svart. Lätt 10 av 10. Ni får ha det bra så länge. Nej, ett litet ögonblick. Jag lägger in en bild så ni får se hur de ser ut. Så, nu får ni ha det riktigt, riktigt, riktigt gott. Så ses vi i nästa video. Tjingeling!